Hallå eller? Nej, det är Per och välkommen till Majera helt enkelt. Och ja, jag tänkte bara visa er lite runt för ni kanske är lite intresserade av vad som har hänt och strunt, nej. Men ni får väl höra mig babbla på. Här är en parkour som jag, Jakob, vi kan kolla på credits. Joakim tror jag han heter, Jocke, ja. Max, jag vet inte vem det är. Så vi har helt enkelt gjort den här parkourbanan. Ni kan komma och testa den om ni vill. Här är ju PvP, jag tror att ni har sett den förr. Man är helt enkelt slåss där till döds. Och sen har det kommit... inte än. Den har inte släppts än. Spliff har inte släppts än. Jag vet inte hur det går om de typ kodar en plugin till det eller någonting. Men det har inte kommit än. Här har vi en ny mob arena. Om inte jag har visat den förr. Så vi kan väl bara lite snabbt kolla in här. Så här Fun Arena 2. Så här, vi kan gå upp här och kuta upp. Så om vi kollar här. Då ser det jättefint ut. Nej, men här är faktiskt mob arena. Det är som den förra. Alltså den där träsaken där. Men den här är så här ny värld, inte ny värld då kan man säga, men vad heter det? Ny bana. Parkourerna finns kvar of course. Sen Swive Games. Jag tror inte den där andra portalen har öppnat sen. Nej, det är ganska hundra om. Där har vi TDM som ni kan se där. Det stod till och med. Man kunde inte ens se väggen. Här har vi Swive Games och här har vi en sak som inte öppnats än. Okej, Team Deathmatch. Det är så här PvP fast i lag helt enkelt. Man kommer hit, där kommer man tepas man ner. Och sen står det hur jag orkar inte läsa faktiskt allting för er. Informationen är på engelska. Vi kommer att översätta detta snart. Vill du åskåda, skriv. Ja. Så man kan till och med, jag tror man börjat, så om vi skriver så här PA Spectate. Finns inte i Spectate, skriv på list. Okej. Okay. Stavar jag fel nu eller är det? Aha. På TDM Spectate. Okej, det var jag som hade skrivit fel. En match pågår redan. Jaha, men jag vill åskåda den. Inte den här spelaren. Okej, man kanske måste göra det innan matchen. Man kan inte hoppa in och kolla. Det borde man kunna. Jag har ingen aning varför inte man kan det. Sen, vad har mer nytt kommit? Förutom i play vill syfta jag mera på. Vi har typ inte visat mig era vill eller någonting. Men marknaden kan vi kolla. Mera vill. Okej, nu tänkte jag lite fel här. Där är marknaden. Och vad gör man i marknaden? Ja, man säljer ju helt enkelt saker. Jag till och med har en affär. Så där. Man kan ju sätta skyltar på byggnader. Inte så bra egentligen, men vad kan man göra? Så claim. Tja. Okej, här är min affär. Orörd. Förutom jag. Sälj inte för mycket, jag kommer gå i konkurs. Jag hade jättelite pengar och nu har jag ännu mindre pengar. Nu förstår jag varför. Så jag kommer gå i konkurs om inte de slutar sälja till mig. Så jag kan helt enkelt vi ser hur ni faktiskt skriver en skylt då. Så vi kan ta bort det där, för jag kan inte ta emot mer. MyPod One. Sen kan du skriva helt enkelt buy. Kan du stämma pris? Hur är det? 100. Eller vänta, B100 kanske. Sådär, B100. Kan ta 110. Vi sänkte priset nu. Och sen tar vi diamond. Diamant alltså. Jag tror det är så. Din butik har blivit skapad. 110 får man sälja. Alltså jag kan inte ta emot så mycket saker längre.
Man kan göra att personer kan sälja till det och sånt. Men inte längre. Jag kan, kanske kommer jag bli punk by 20. Och sen iron ingot. Så. Sen kan man sälja lågspara. Ja, de har sålt lite till mig. Kol. Ingen kan sälja mer till mig, så det spelar ingen roll. Måste köpa. Gold ingot. Jag är inte intresserad av guld längre. Så my pod. Okej, vi kan berätta vad det betyder. Man får, det är mitt namn, jag är ägaren av affären. 16 styckna ores, eller iron ingot, eller gold ingot som det nu är, för priset. Buy betyder, du kan skriva sell. Då kan de sälja saker till dig. Nu får de köpa saker. Och vi kan ta helt enkelt 20 för Jan. Sen kan vi ta gold understreck ingot. Så där. Så. Är det bra nu? Personer säljer glas till mig. Vi kan helt enkelt ta där. Buy. Nej, my pod. 64. Köp för 20 kronor. Glass. Jag tänkte visa mer sådär. Så nu kanske ni fattar hur man använder marknaden. För att köpa en måste ni hitta en. Jag tror inte. Jag tror aldrig köpta. Här är min om ni vill gå till och köpa något. Så nu när det här spelas in, då finns den här platsen öppen. Så någon person kan hyra ut den här för 648 kronor per dag. Dyrt. Men ni kan faktiskt hyra om ni vill. Så det var faktiskt allt egentligen. Jag vet inte om mycket nytt har kommit in på Majera. Jag kör inte jättemycket på servern, men jag kör någon gång ibland och jag tycker det är ganska roligt. Så ni borde, om ni inte har kollat in servern, kan ni gå in mc.maera, maera.se. Länken kommer på nästa description. Ni får väl ha det så bra. Glöm inte att gilla, kommentera, subscribe eller vad man brukar säga. Hejdå!